Hej. Så gud. Jag vaknade upp igår och plötsligt så var ena sidan förlamad och pratar snett, ler väldigt snett, kan inte höja bägge ögonbryn, kan inte blinka med ena ögat, så när jag ska sova så måste jag ta på mig plåstern. Ja, plötsligt så vaknar man ibland och är halvsidigt förlamad tydligen, så läkaren. Han ville sjukskriva mig, men jag tänkte, fan, jag jobbar. De säger att antingen kan det vara borrelia, stress, det tror jag inte att det är. Nej. Eller så kan det vara vinden. Ja. Ja, så jag har gjort lite blodtryck och sådär. Mm. Men jag ska bli lämnad här ensam. Min älskling ska lämna mig. Ja. Jag och Selina ska åka ner till min farfar. Med moster Isabel. Men du är jävligt trött alltså, det hörs på dig. Ja, men det är för att jag är sjuk, älskling. Aha, okay. Och så den där ungjäveln. Alltså fy fan. Igår var hon billig i natt. Ja, vad gjorde hon? Ja, hon vaknade 3. Kaching! Och var jättepigg och tyckte att det var en jävla bra tid att ligga vaken en timme. Ja, om pappa jobbar så måste hon också vara lite pigg, ja, och så. Ja, hon har varit skitless. Men hon är ju så jävla söt, så när hon skrattar då smälter man ju. Ja. Så då är hon ju förlåten. Men vadå? Skrattar hon mitt i natten? Ja, ja, hon var ju skitpigg. Och glad. Ja. Och typ såhär, jag skulle hoppa ansiktet på henne och grejer. Och, ja. Men jag tror det var magen mest som strulade för att hon kräkte så. Mm, jag förstår. Truppa. Ja. 4 dagar utan er. Du bara, party! Nu blir det värsta ungkarlslivet. Med min halva... Men alltså jag har hört om människor som blir helkroppsförlamad. Vakna upp och bli helkroppsförlamad. Men jag visste inte ens om det här med ansiktsförlamning. Nej, liksom. och jag har så dåligt samvete. Ja, precis. Vad gjorde du när jag sa till dig att det är någonting som inte stämmer? Ja. Jag trodde, och läpparna. Jag trodde inte på honom. Du började bråka med mig. Nej, jag började inte bråka. Vad snackar du om? Du tjafsar med mig om att nej, du ljuger. Nej, inte ljuger, älskling. Att du överdriver. För du är lite hypokondriker. Nej, det är jag inte alls det. Nej, det är jag inte alls det. Mike tycker att jag dreglar, så han trodde att det var något fel på mig. Så han ville att vi skulle åka in till läkaren och kolla upp det. Men du dreglar faktiskt. I alla fall, min älskling ska iväg, så nu ska ni följa med mig när jag är hemma. Inte för att jag gör jättemycket, men spela piano, göra lite musik, skriva poesi, vi får se. Ja. Hej då. Okay. Hej allihopa och välkommen för veckans avsnitt utav familjevecka för vecka. På detta avsnitt så tänkte jag prata med er om hobbysar, mina hobbysar och saker som jag önskar att jag hade tid med och hunnit. Saker som jag önskar att jag hade hunnit med att göra. Och det är att måla. Där har vi en tavla som min älskling håller på att måla av. Det är en utvecklingsprocess. Här har vi en tavla som jag har gjort och jag håller på att förändra. Jag är inte klar. Vi har slut på färg, så jag måste iväg och handla. Så har vi en till här som jag också har gjort, som jag försöker hinna med. Och så tycker jag om att hålla på med poesi och skriva dikter och musik. Jag älskar musik. Jag önskar jag hade tid till att göra melodier och så vidare och skriva låter. Det är inte någonting jag tycker om att marknadsföra på grund av akademiska fördomar som finns där ute. För jag tycker om att jag vill jobba inom seriösa områden, och då kan man inte hålla på och prata om att jag håller på med hiphop och R&B och så vidare. Shake money, money, shake money, money, money. Och så yoga, jag älskar yoga, meditation och filosofi. Jag tycker om att skriva dikter. Och det senaste filosofiska tanken som jag hade, det var insikten av att ni kvinnor kan, eftersom jag har en dotter idag, så störde det mig att hur kvinnor bemöts. Och jag har aldrig tänkt på det förut, att ni accepterar och lever i en värld där ni kan bli fysiskt övermannad och påhoppad utav män precis när som helst. Och därav så måste vi vara försiktiga. Den logiken existerar inte hos mig. Så det är frustrerande och irriterande. Så jag upplever att jag har blivit väldigt engagerad i den tanken. Och frustrerad över den tanken. Över hur ojämlikheten och
mellan män och kvinnor och hur det är i samhället. Jag hoppas att jag delade någonting som var nyttigt för er. Och tycker ni någonting, det är bara att kommentera, likea och dela. Följ familj vecka för vecka. Kärlek till er allihopa. Kärlek. Hej.